Hej och välkomna till seminariet om god digital praxis för arkeologisk dokumentation. Och jag lämnar över till Daniel Lövenborg som ska börja presentationen. Ja, tack för det Åsa. Och trevligt att se så många bekanta ansikten här. Vissa av er känner till Urda lite grann sedan tidigare, men det händer saker inom det här projektet hela tiden. Vi är nu snart halvvägs inom Urda-projektet och vi har väl kommit förbi en del av de här största tekniska problemen som har varit i början, som vi inte ska liksom gå in på allt för mycket. Men det vi vill göra nu, det är liksom lite grann att lyfta blicken lite grann och titta framåt. För att under Urda-projektet då så har vi fått stött på en hel del utmaningar och vi har fått en hel del erfarenheter också om hur man kan jobba med den här typen av digital dokumentation sedan tidigare. Så det är väl lite grann det som vi skulle vilja prata med er om idag. Och helt kort då, vad Urda-projektet är, det är ett infrastrukturprojekt finansierat av Riksbankens jubileumsfond som går under 4 år fram till 2023. Och det här är då alltså ett infrastrukturprojekt, så det handlar mycket om att tillgängliggöra data och skapa de här databaserna. Men mycket är ju också då bygger på att få det här att fungera med Riksbankens system internt då. Och styrkan med det här, det är ju, skulle jag säga, just att det är ett samarbete mellan då Uppsala universitet, Riksbankens och de här kollegorna som har presenterat sig nu, men också då en del andra forskare som har knutit till oss, som Phil Backland från Umeå som jobbar med SID, Nicole Delunto i Lund som håller på med Darklab och 3D-grejer, Kalle Lindholm här i Uppsala som ska presentera senare. Och sen har vi också då Achille Filicetti som är inkopplad på Ariadne som hjälper oss med liksom den kopplingen till EU och internationella databaser, och sen har vi Gisli Paulsen också som jobbar med databaserna och de tekniska sakerna. Och sen har vi ytterligare lite teknisk kompetens i det här då. Så det är ett forskningsinfrastrukturprojekt då. Så det handlar framförallt om att stödja forskare snarare än den publika allmänheten. Och det gör ju att vi får ju en möjlighet att fokusera lite grann på det. Och mycket av det här som det allmänna liksom intresset av den här typen av information, det finns ju redan inom Riksbankens fornsök och andra system då, så att det är täckt inom det. Och utöver den här projektgruppen då så har vi också en referensgrupp och ett internationellt nätverk som handlar om att mycket om att se till att det vi gör nu ska ju inte bara liksom funka för Sverige, utan det ska också kunna länka mot internationella då, som Ariadne som jag redan nämnde. Men det finns till exempel det här norska projektet ADED som jobbar med ganska liknande frågor och material då, genom att de också har en hel del intressanta databaser, inte minst de. Så ambitionen är ju hela tiden att hålla det här relevant både nu och framöver och se till att det här kommer funka ihop på sikt med andra initiativ som finns. Och vad är det vi ska göra då? Det handlar framförallt om att bevara informationen i Intrasis-projekten som finns och som är skapade under UV-tiden då på Riksantikvarieämbetet. Och att den här datan ska finnas i mer arkivsäkra format så att den går att använda och kunna arbeta med utanför Intrasis. Och ATA var ju tidigare liksom helt analogt, så nu när de håller på att bygga upp en digital kapacitet så behöver de också informationsmodeller för att hur det här ska kunna hanteras och förvaltas digitalt. Och det är det som Maria ska berätta om lite grann senare. Och vi kommer också då göra en del små digitaliseringsinsatser inom det här. Och sen ska det tillgängliggöras och det kommer vi också få höra en hel del om i de här kommande presentationerna av Johan och Åsa och Maria. Men där är det ju, bygger det ju på de här systemen som Riksantikvarieämbetet nu redan har med fornsök och K-samsök och så vidare. Men den vill vi också jobba med att göra den här datan användbar så mycket som möjligt och se till att den går att använda och att den blir så effektiv som möjligt för framförallt forskning då. Och att vi ska kunna se till att få ut informationen på bästa sätt och göra den beforskningsbar.
Och det, vi kommer inte göra någon egen forskning här, men vi har redan tittat lite grann på möjligheterna med det här då. Men sen som en lite grann en, någonting som vi skrev in i ansökan redan att vi ville göra, men som är lite grann som en bonus kan man säga, det är att också det här med att öka kunskapen hos arkeologer. Och där kan man säga att den här kunskapen finns ju redan nu med, och jag tror att det är ett ganska stort och brett intresse. Man märker att tiden är väl väldigt mogen för att börja liksom titta på de här frågorna om hur ska vi göra det här bättre i framtiden så att vi får en bra dokumentation redan från början, så att vi inte kommer behöva göra URDAR version 2 och 3 framöver då, utan att mera få in den här informationen på ett effektivt sätt redan från början. Och min uppfattning och känsla nu, det är ju att det här är något som är väldigt aktuellt, och det ser vi inte minst då på den stora deltagarlistan som vi har här idag. Så att det är jättespännande att börja prata lite grann om de här frågorna i alla fall framöver. Så, då lämnar jag över till nästa. Är det tillbaka till Åsa eller? Ja, det stämmer bra det. Ja, så en förutsättning för projektet där, det är ju den infrastruktur kring kulturmiljö och kulturarvsdata som RAÄ har utvecklat det senaste decenniet och som de flesta här säkert känner till väldigt bra. Vi har ju fornsök med lämningar och uppdrag, vi har e-arkivet med publikationer, ritningar och mycket mera. Vi har öppna dataportalen där man kan ladda ner geodata eller komma åt det via VMS. Och så har vi KSAMSÖK som är en aggregator av både Riksantikvarieämbetet och andra organisationers data. Ni kommer att få höra mer om både e-arkivet och KSAMSÖK här idag. Ni känner ju till de flesta utav de här. Vissa har ändrat sitt gränssnitt, det vill säga utseende, som fornsök och e-arkivet. Det som är viktigt att inse är att trots hur det ser ut på ytan så är det i stor grad samma information under ytan, men den filtreras och visas upp på lite olika sätt och den ska fylla lite olika användarbehov. Det här är som ett kaleidoskop som kan se markant annorlunda ut beroende på vinklingen, och det är på inga vis, det här är på vis, inga vis den enda sätt som det går att tillgängliggöra och visualisera datan. Och som vi hoppas kunna visa för er idag så är digitaliseringens största potential de otroligt mångfacetterade användningsområdena. Men för att detta ska fungera så krävs det en hel del av datan i sig och i förlängningen av de människor som skapar den. Så vi ska berätta lite mer om fornsök, e-arkivet och KSAMSÖK i relation till projekt URDAR nu på förmiddagen, och efter lunch så kommer vi gå in ännu mer på god praxis för data och vilka möjligheter som länkad data öppnar upp. I det nya kulturmiljöregistret som utvecklades inom DAP-programmet så ingår numera också information om arkeologiska uppdrag som man kan hitta framförallt i fornsök. Användare som letar efter rapporter och andra publikationer från de här uppdragen kan antingen då söka dem i gränssnittet för e-arkivet eller så via fornsöks gränssnitt. Via uppdragskortet i fornsök så får användaren en direkt länk till de här filerna i e-arkivet och vice versa i arkivsök. Projekt URDARs vision är att användare i framtiden även ska kunna hitta och ladda ner den digitala dokumentationen från de arkeologiska uppdragen, precis som man gör med rapporterna idag och med fyndlistorna. Så vi hoppas att uppdragskorten ska kunna länka till filer med GIS-data, databaser, tabelldata med mera. Planen är alltså inte att i det här skedet klämma in all den här dokumentationen, visualisera all den här dokumentationen i en enda stor databas, eftersom vi som ett första steg måste säkerställa att något så nära originalet som möjligt bevaras för eftervärlden. Vi måste skilja på arkivoriginal som återspeglar vad de ansvariga arkeologerna dokumenterade inom uppdraget och eventuell omtolkning och omarbetning i efterhand. Och Maria kommer nu att berätta mer om hur e-arkivet har förberetts för den här typen av leveranser. Du kan få ta över kontrollen, Maria. Yes, och nu har vi ju... E-arkivet har nämnts ett antal gånger här, och då tänkte jag bara ge en kort presentation kring e-arkivet och berätta om de frågor kring metadata som vi inom URDAR tittar på som har koppling till arkiveringen av intrasysdatat. Och vad är då e-arkivet? Jo, det är platsen där Riksantikvarieämbetet arkiverar och lagrar myndighetens digitala arkivhandlingar. Och från e-arkivet kan också de
de här arkivhandlingarna och informationen hämtas och publiceras och tillgängliggöras i andra tjänster. Som tidigare nämnt då, rapporterna som syns på uppdragskortet i Fornsök. Och att man då kan söka i de publikt tillgängliga över hela e-arkivet i Arkivsök. Nu ser det ut som att bilden på Arkivsök har försvunnit. Det syns inte för mig i presentationen, men det syns för er. Om du provar att klicka en gång till, kan det vara så att den har... Ja, där. Det var liksom animering där i. Bra. Och vad finns då i e-arkivet idag? Jo, det är inte bara... Det är såklart mycket arkeologisk information, men inte bara, utan det är flera andra ämnen. Med mera, och det är handlingar främst som har skapats inom ramarna för Riksantikvarieämbetets verksamhet, det vill säga sånt som vi ska arkivera. Men det finns också enskilda arkiv som förvaras hos Riksantikvarieämbetets arkiv. Och just nu är det en ganska stor tonvikt på digitaliserat arkivmaterial, så det är inte lika mycket sånt som är fött digitalt som vi ska arkivera nu inom URDAR. Och den arkeologiska dokumentationen som exempel på det som man kan hitta idag, det finns rapporter, fyndlistor, inventeringsböcker, fotografier, andra bilder och ritningar. Och varför pratar vi om metadata? Och hur lagras arkivhandlingarna när de kommer in i arkivet? Jo, de filerna knyts till något som kallas för arkivobjekt. Och arkivobjektet innehåller metadata om filen, dess innehåll och kring vad det representerar då, om det är ett analogt fotografi eller till exempel flera filer som representerar en avvecklad webbplats. Och det kan ju också representera någonting som inte finns digitalt och bara vara metadata, så det vill säga något som finns fysiskt i arkivet. Och vilken information behövs då om filen? Vad behöver vi till vår informationsmodell? Jo, vi ska ju uppfylla flera olika syften med metadata. Ett av dem är ju att skapa sökbarhet. Det är kanske det man tänker först på, hur man vill hitta informationen, vart den finns, söktermer och att beskriva informationen och förklara innehållet. Men vi vill ju också kunna beskriva relationer till annan information, skapa länkar, dokumentera ursprungskontext och uppkomst och säkra att de ändringar som gjorts dokumenteras och kan spåras bakåt i tiden. Och även uppfylla lagkrav, och metadata hanterar också regler för hur arkivobjektet eller informationen får hanteras inom och utanför arkivet. Och beroende på vad vi pratar om för typ av information så kan man behöva olika typer av metadata, olika uppsättningar i informationsmodellen för att kunna uppfylla de här syftena. Då kanske bild och strukturerad data skiljer sig åt och analog och digital information skiljer sig åt, även om det finns mycket gemensamt. Så inom URDAR behöver vi då ställa oss frågor i vilken metadata kommer behövas. Och då tittar vi på sökbarhet. Vad behöver en användare kunna söka på? Finns det gemensamma metadata med andra typer av information som möjliggör att man kan söka dem tillsammans? Och det är det vi tänker på när vi vill skapa den här gemensamma informationsmodellen för både det vi arkiverar nu med fotografier, rapporter och ritningar. Sen då relationer, finns det annan information kring samma arkeologiska undersökning i arkivet eller om samma lämningar, eller finns den här informationen på olika platser? Då behöver vi ju information för vart, hur de hänger ihop och om de kanske till och med kunna länka samman dem. Vi har också veta var informationen kommer ifrån och varför den finns i arkivet. Och sånt påverkar ju, vem skapade informationen, vad var syftet, hur skiljer man ut den från
annan data i arkivet. Sånt påverkar ju hur man bedömer, värderar och tolkar informationen. Och även då spårbarheten, vad man har gjort med datat under dess livstid och arkivering. Har den bearbetats, flyttats? Påverkar också hur man ska tolka den. Och beskrivningen blir ju också viktigt för att kunna förstå datat om 50 eller 100 år när ingen som är inblandad längre vet vad det här är för någonting. Och när det gäller hantering och regler så handlar det ju om vem som ska kunna få åtkomst och på vilket sätt får, eller saker som om informationen får gallras och för att hantera regler kring GDPR, sekretess och upphovsrätt. Och det var ju ganska många saker som vi behöver. Och hur ser vi till att vi får den här metadatan som vi behöver då vid arkivering av intrasysdatan? Och vilken kvalitet kan vi räkna med? Det blir ju väldigt beroende. Vi kan ju inte göra den här kvalitetssäkringen eller manuell registrering för över tusentals intrasysprojekt. Det blir en alldeles för stor uppgift, särskilt när vi inte har varit med själva och skapat datat. Utan det blir ju den data vi kan extrahera från det som har registrerats i databaserna för intrasysprojekten och eventuella bearbetningar som vi kan lägga på i efterhand. Och det handlar inte om att ändra själva datat i det vi arkiverar utan att påföra metadata så att vi skapar sökbarhet och bra beskrivningar och länkbarhet. Och kvaliteten blir då väldigt beroende på hur projekten är beskrivna i det datat vi har. Hur konsekvent ifyllt det är, hur mycket som är ifyllt till exempel i den administrativa informationen. Saknar vi diarienummer? Går den kanske inte att koppla till något uppdrag? Saknar vi lämning? Kan man inte söka på en lämning och få upp det här projektet? Och det kan vara sånt som att det inte framgår vad det är för typ av undersökning, vilket gör att man inte kan filtrera på den undersökningen och den här kommer med i sökträffen. Så det påverkar såklart sökbarheten, hur det går att förstå informationen och hur det går att koppla den till annan data. Men vi gör ju då, planerar att göra bearbetningar för att öka sökbarheten, som att när det finns koordinater så kan man ju använda dem för att fylla i de geografiska metadata som man vill kunna söka på text. Och det finns också en mappning mellan intrasysprojekt till uppdragsnummer. Genom att de kan matchas till ganska hög grad mot uppdragen i uppdragsregistret. Så det är väl lite om vad vi tittar på kring frågor kring metadata när det gäller arkiveringen. Så då lämnar jag över till Johan att berätta mer om digitiseringen av det analoga materialet. Johan, du hörs. Så, nu. Då ska jag prata lite om digitalisering av analog dokumentation. För i Urdar så ingår det också en delprojekt kan man säga. En liten del. Och det är ett pilottest att vi ska digitalisera analog dokumentation som finns på Riksantikvarieämbetets arkiv. Och målsättningen är att vi ska kunna tillgängliggöra den via kulturmiljöregistret, alltså fornsök och i arkivsök på ett liknande sätt att försöka koppla ihop det analoga och digitala materialet till varandra. Och i det här så ska vi också utreda behov och metoder och hur lång tid det kan ta. För det här är ju också liksom som ett pilotsteg för att jobba med mer långsiktig och utökad storskalig digitalisering av det analoga materialet. Och varför då en pilot? Alltså pilot som metod har liksom för oss på Riksantikvarieämbetets arkiv visat sig vara en välfungerande metod för att liksom komma fram med frågor, speciellt inom digitaliseringsområdet. Att vi applicerar och lär oss metoder och hur vi ska utforma dem genom att jobba med liksom ett specifikt projekt men i mycket liten skala för att kunna testa oss fram. Och
Vad är det det handlar om då? Jo, det som ni säkert många av er redan vet, så handlar det om att vi kommer börja att titta på den topografiska serien som förvaras på ATA, på Riksantikvarieämbetets arkiv. Och det är ju egentligen myndighetsärenden från Riksantikvarieämbetet från 1890-talet fram till 2020. 2020 så stängde topografiska seriens analoga dokumentation och har gått över till att bli digital. Och det gör ju att det är ett första steg för oss för att faktiskt kunna göra en digitalisering. De är ordnade efter geografisk placering, som ni många känner starkt till, efter socken och landskap, vilket gör att det är det vi också får utgå ifrån. Och det är en gammal ordning i liksom arkiv att göra så här, så gammal att i normala fall brukar man kanske lägga ärenden på diarienummer till exempel. Men i den här piloten då så valde vi ut, vi ska digitalisera ett antal socknar, så vi valde, den första vi har valt i Uppåkra. Och den ska vi digitalisera och metadatasätta för att kunna göra de här kopplingarna. Och vad är utmaningen då, eller vad är det vi på något sätt trilskas med, och varför är den här piloten, vad är svårigheten? Jo, det största lurigheten är att hitta en bra nivå för metadatasättning av de här topografiska akterna. Därför att där har man ju lagt alla ärenden utifrån en geografisk placering. Och man började någon gång på 1890-talet med de geografiska platser som fanns då. Men det har ju också ändrat sig vad det kan vara. Det är helt enkelt väldigt fassigt. Den här metadaten kan vara väldigt glidande, och det är inte heller så att det är speciellt tydligt vilka lämningar det gäller, eller kanske då vilka geografiska platser. Men idag, om man tittar i fornkök, så är det väldigt styrda geografiska ytor. Vi använder koordinatsystem för att identifiera platser. Vi pratar bara om fastighetsbeteckningar, inte om traktnamn eller liknande. Det är också så att de måste kopplas till specifika uppdrag. Sådana historiska uppdrag finns ju inte. Så att det gäller att matcha ihop där, att hitta en nivå där vi på något sätt kan få in den historiska informationen i det nya, moderna sättet att tänka i kulturmiljöregistret. Och den måste ju då vara avvägd, realistisk och genomförbar. När vi ska göra det här, man kan ju säga att sätta hur höga krav som helst på metadatan. Men vi måste hitta en nivå där vi också kan genomföra en mer storskalig digitalisering av topografiska serien. Så sen blir det ju också såklart frågor om filformat och bildkvalitet och omfattningen av varje digitalt dokument. Vi som har tittat i topografiska serien vet att det består av akter, och de kan vara väl på kanske kring 200-300 sidor, kanske en sån. Men att veta vad i den akten som är ett specifikt ärende eller tillhör en specifik fornlämning eller ett specifikt arkeologiskt uppdrag är ganska svårt att veta. Så för oss har diskussionen varit, hur kan vi ett ta och liksom skära en sån akt i olika ärenden för att kunna koppla det till de digitala strukturen och infrastrukturer vi har i kulturmiljöregistret. Som jag sa här, så det finns ingen metod idag på Riksantikvarieämbetet att registrera in historiska uppdrag som en arkeologisk utgrävning från 40-talet kan inte vi idag registrera in i uppdragsregistret. Så det är någonting som står framför oss att liksom hantera. Och det är också så att, som sagt, ärendena är ordnade i topografiska serien utifrån fornlämningar, kan man säga, efter geografi. Inte efter arkeologiska uppdrag. Så att om de ska, en rapport som idag är kopplad till ett uppdrag ska läggas på ett uppdrag, så måste vi då hitta på det på något sätt. Så vi har sett det som en liksom flerstegsraket det här. I ett första steg i piloten så tänker vi oss att vi digitaliserar akten i sin helhet, så att vi skulle kunna lämna ut den i det skicket som man analogt tar del av materialet idag. Alltså att man kan från oss på i arkivsök då, så publiceras en post, och där kan man göra ett utlämnande av en digital handling och få tillgång till de topografiska akterna, hur de ser ut och är ordnade i, ja, hur man letar idag. Där kan man väl direkt bara plocka upp, jag har skrivit där, att det finns ju juridiska utmaningar med den topografiska serien. Och det är ju frågor kring upphovsrätt och dataskydd. Och det handlar ju om att det här materialet, när det gick till arkivet, så var det ju ingen som tänkte på att klarera av det eller att fråga den upphovsrättsinnehavaren om man hade rätt att publicera det på internet. Eller att personer i fråga som nämns, de ofta handlar det ju om yrkesutövare, men att det finns personuppgifter i de här akterna som
har gjort i flera år ett stort juridiskt arbete att försöka klargöra hur mycket vi kan tillgängliggöra och på vilket sätt vi kan göra det via internet. Och där är utmaningen att kunna koppla, hur kopplar vi en akt som består av massor med olika uppdrag och lämningar till specifika lämningar och uppdrag. Så steg två, det är att vi ska identifiera specifika rapporter som finns i topografiska akten. Alltså det vi egentligen idag redan publiceras via Fornsök och det som liksom idag laddas upp via Fornreg. Hur kan vi identifiera historiska sådana rapporter? Vad behöver vi för ytterligare metadata? Och också identifiera Riksantikvarieämbetets diarienummer. Därför att det är en jätteviktig metadata som Maria också nämnde för att kunna koppla ihop det digitaliserade materialet med det som är digitalt. Vi kan också koppla ihop det med diariet, Riksantikvarieämbetets diarium, där vi också kan få uppgifter om till exempel fornlämningar och geografisk placering. Vi behöver också metadatasätta uppgifter som är specifika för rapporterna, nämligen författare och namnet på rapporten, rubriken och utgivningsår. Och det är ju för att vi ska kunna publicera den helt enkelt. Och sen har jag skrivit här att vi ska identifiera platser med hjälp av aktomslag. I den topografiska seriens akter så finns det ofta just fascikelomslag, alltså man har lagt ett blad runt handlingar för att identifiera en specifik plats. Med hjälp av de uppgifterna så kan vi ändå få vissa geografiska uppgifter. Ett steg tre då, det är att koppla ihop de här dokument, vårt diarium på Riksantikvarieämbetet och kulturmiljöregistret med hjälp av det här diarienumret. Och sen då också kunna koppla ihop lämningsnummer, bebyggelse i det i de fallen. I topografiska serien står ju också bebyggelse och antikvariskt material. Och se på den här frågan kring historisk uppdrag för att kunna koppla in det kulturmiljöregistret. Ja, så det är lite där vi är. Och jag kan, ska säga, nu är vi inne på nästa steg där. Jag kan också säga att vi har redan liksom gått vidare från att jobba med det här internt och testa och digitisera uppåkra till att också ge uppdrag till en extern aktör att digitisera mer material i topografiska scenet i flertalsorten för att gå vidare med och testa det här. Att liksom öka skalan på digitiseringen och testa de här metoderna. Då lämnar jag över till Marcus. Tack. Ja, tack Johan. Alltså, jag kommer att presentera lite mer om K-somsök nu på eftermiddagen, delvis till och med samma bilder. Men jag tänkte ge en kort överblick över vad K-somsök är och hur det hänger ihop med urdar i det sammanhanget nu. Så för ni som inte är bekanta med K-somsök, det är Riksantikvarieämbetets aggregeringstjänst för öppna länkade kulturarvsdata. Det har varit igång sedan ungefär 2010. Och det täcker de flesta centralmuseerna, de flesta länsmuseer, men även ett antal andra mindre kulturarvsaktörer och även våra egna tjänster här på Riksantikvarieämbetet. Och det som K-somsök gör då som aggregatortjänst, det skördar in metadata från samlingsförvaltningssystem och andra register hos de här kulturarvsinstitutioner. Den indexerar, den länkar ihop, den publicerar med beständig identifierare på ett maskinläsbart sätt. K-somsök är en teknisk tjänst. Det har inget eget människoläsbar gränssnitt, utan det är någonting som datorer använder för att kunna resonera kring kulturarvsdata. Och allt det här då blir sökbart via ett API. Det tillgängliggörs via, som ett gemensamt datamodell tvärs de här olika källorna. Och det viktiga med K-somsök då är att det är byggt på öppna länkade data. Och med länkade data menar vi att det finns kopplingar mellan poster oavsett varifrån de kommer. Så man kan beskriva till exempel att en bild från ett arkiv avbildar en lämning som kommer från Fornsök KMR. Trots att de egentligen kommer från två olika ställen i K-somsök så kan de indexeras tillsammans och kan länkas ihop. Och hur den relationen mellan objekten ser ut kan beskrivas på ett sätt som maskiner kan förstå. Och hur det här kommer in i URDA då, det är att det är K-somsök som ska förvalta och publicera de här relationer mellan olika kulturarvsposter som URDA kommer att bestå av. Som kommer att förvalta kopplingen mellan till exempel fältdatadokumentationen till uppdraget, till lämningen, fynd, bilder, andra dokument. Indexerar alltihop och sen tillgängliggöra på ett sätt som gör att man kan hitta
hitta relationer och hitta relaterade poster som handlar om samma sak, som beskriver samma sak eller har andra sorters kopplingar på ett sätt som gör att man kan sedan bygga tillämpningar, bygga applikationer och datorer kan förstå innebördet av de här kopplingarna och länkar. Och därmed kan man se till att all det här data, oavsett vilken institution det sitter hos, oavsett vilken datamängd det kommer ifrån, kan samsökas och kan tillgängliggöras på ett sätt som är till nytta för forskare, för handläggare och för en intresserad allmänhet.